Jag behöver mitt jobb. Sista du sa till mig var att du skulle pissa på min grav. Vi har haft den här tiden sedan hallen byggdes. Hur har ni fått vår tid? Kvinnliga lag, funktionshindrade och yngre talanger har förtur. Skulle behöva din hjälp om hon kan bo hos dig. Hon är tonåring. Hon vill ha nya kläder hela tiden. Hon är din dotter. Vi är kanon. Bara du och jag för oss själva. Det vi gjorde där på festen, det var precis så det gjordes från början. Fattar ni inte? Vi kan göra det, fast på riktigt. Varför i helvete skulle vi göra det? För första gången på mer än 100 år så blir det VM i sommar. VM? Kort för världsmästerskap. Ni är totala nybörjare och tror att ni kan ställa upp i VM. Och ni är inte ens i närheten av att klara av konstsim. Du har kommit upp! Ja, men konstsim. Varför kan inte du ha en vanlig 40-årskris? Han har ju jättefina fönster. Han är född. Jävlar. Det är allmän pedikyr för hela laget. Vi är här för att anmäla oss som förening. Bara män skulle inte tro det. Jag är pinsam som inte accepterar diskriminering. Du är en vit medelålders man. Vad fan vet du om diskriminering? Vad håller ni på med? Det är konstsimmar. Bögjävlar. Det är inte vi som simmar omkring i svart gummi, hörru.